Jag är så förbannat trött på allting med AI. Det är hur rätt som helst, hur mycket pengar som helst man kan tjäna. Men jag fattar inte vad de gör. Som tur är har jag tagit reda på det nu och jag är bra på att förklara. Så här kommer allt du behöver veta om AI-aktier på 3 minuter. AI-aktier kan man dela upp i 3 delar. All AI kräver grafikkort. De behöver tillverkas av maskiner som finns i fabriker som sedan tillverkar grafikkorten. Och vi börjar med maskinerna. Och den här delen är superkomplicerad, men jag satt hela helgen för att fatta vad de gör, så jag kan förenkla det för er. Det börjar med maskinen som tillverkas av ASML. De har 100% marknadsandel på de mest avancerade sådana. Och det är liksom som ett ljus man skjuter ut som studsar fram och tillbaka på några saker och så landar det på en fotomask. Fotomask, det har ett mönster som den ska följa. Den tillverkas av ett bolag som heter Hue framförallt i Japan. Men de här hålen som man gör, det kräver en maskritare. Den tillverkas av ett svenskt bolag, Micronic. Ja, och sen efter det här mönstret så följer ljuset vidare upp och ner, upp och ner, upp och ner. Och så studsar den på en kiselplatta. Och här så formas mönstret som vi hade på fotomasken, som ni kommer ihåg. Den här kiselplattan görs bland annat av Siltronic i Tyskland. Från maskiner ska vi till tillverkningen och nu blir det mycket lättare. Chippen i grafikkorten har olika storlekar. Och ju mindre den är, desto bättre och snabbare är den. Så vi vill ha så lite som möjligt. 3 nanometer, det är det senaste. Ett skäggstrå från mig, det är 120 000 nanometer. Så 3 nanometer, det är pyttelitet. Och bland de här tillverkarna som alltså tar de här maskinerna, sätter ihop grafikkorten och levererar dem, så finns det ett bolag som totalt dominerar marknaden. Taiwanesiska TSMC, men som även handlas på amerikanska börsen. Och de har olika storlekar, där 3 nanometer är 15% av försäljningen just nu. För bara ett år sedan fanns det inte någon försäljning alls i den storleken, så det går väldigt snabbt. Förenklat, varannat år så uppgraderar vi i en mindre storlek. Nästa år är det dags för 2 nanometer och där är TSMC redan inne på att komma igång. Och de har konkurrenter Samsung och Intel. Och nu kommer vi äntligen till grafikkorten. Och här dominerar Nvidia totalt på att designa grafikkorten som de beställer in av TSMC som tillverkar åt dem. De har kostnader och intäkter. Och sen kommer AI. Nu ska alla ha de bästa grafikkorten. Och det gör att kostnaderna ökar lite grann. Men deras intäkter går upp över skyarna för alla behöver de absolut bästa, dyraste grafikkorten. För man måste ha det för AI. Så Nvidia har gått upp till att bli världens största börsbolag. Men kolla in det här, det finns en till dominerande aktör och det är Apple. Men skillnaden mellan Nvidia och Apple är att Nvidia säljer till Microsoft, Google, medan Apple bara tillverkar för sina egna iPhones och iPad. Och kommer ni ihåg TSMC att de sålde 3 nanometer? Det var ju till Apple, så man kan säga att Apple står längst fram i ledet för att ha de bästa grafikkorten för sina iPhones och iPads. Följ nu oss Nordnet Sverige och gör det verkligen, så slipper du känna att